Emily Nyreröd, en av tre svenskar i årets världscupfinal här i Göteborg. Hur känns det? Jo, nu känns det som att det börjar dra ihop sig, så nu känns det väldigt spännande. Och ja, det ska bli väldigt kul att äntra arenan här sen senare idag. Du fick besked ganska så sent om att du fick lov att rida här i Göteborg. Hur gick tankarna? Ja, jag hade nästan, alltså jag har ju haft drömmen om att få ett wildcard hit, men sen när tiden gick och när tävlingarna började närma sig så kändes det som att nej, men ja, det blir inget. Men så ja, nu en vecka innan så ringde de och då, det är klart att då tackar man ju inte nej, utan det är bara att köra. Och känner du att du hunnit förbereda dig på rätt sätt? Jo, men absolut. Egentligen hade jag väl kanske velat ha en tävling i kroppen innan, för det här blir ju min första tävling för i år. Så att jag känner väl att jag är lite ringrostig på det viset. Men ja, det är bara att köra och hoppas att det går bra ändå. Och det är ju finaldebut för dig här i Skandinavium. Hur känns atmosfären, arenan? Har du hunnit få några intryck ännu? Ja, jag är precis ridit här inne på banan med staket och blommor. Men jag tittade på, man kollade till lite först, men sen så kändes han jättefin och avspänd. Så att jag hoppas att han är cool även när publiken är på plats. Du rider ju Miata, kan du berätta lite om honom? Ja, han är 17 år nu. Efter Lankado Grasco, det är hoppstam i honom. Jag har haft honom 4,5 år nu. Och vi köpte honom som läromästare. Och sen har det gått över förväntan. Så att det är verkligen jättekul. Världscupfinalen rids ju först i Grand Prix och sen i Grand Prix Kyr. Du har ett ganska nytt Kyr-program. Kan du berätta lite mer om det? Väldigt nytt. Det är debut här inne. Det är samma sak där. Att egentligen hade jag, tanken var att jag skulle åka till Danmark förra helgen och debutera och känna på Kyren där. Men nu när jag fick wildcardet hit så fick det bli debut här istället. Så att, jag älskar musiken och programmet passar oss jättebra, så att jag hoppas att vi lyckas få till det här inne på banan. Och vilken musik har du valt? Det är samma tema som med förra Kyren, Roxette. Men det är lite upphottad variant och bättre musik. Så att jag tycker det är jättebra. Och vilka är era starkaste sidor i det här Kyr-programmet? Era starkaste rörelser? Jag skulle nog säga att vi egentligen är, alltså vår starka sida är att vi är väldigt jämna. Att vi egentligen inte har några direkta svagheter. Sen är det klart att man har ju några som ökade traven, ökade galoppen, piruetterna. Jag menar, han kan få bra egentligen på det mesta, men sen ger det att få till det också på banan. Så att, vi får se. Och vad har du förväntningar på den här finalhelgen här i Göteborg? Jag har väl egentligen inga större förväntningar så resultatmässigt, utan jag får ta det lite som det kommer. Och det här är ju, alltså, det är ju final och jag kommer egentligen lite på ett bananskal. Så att, jag vill bara prestera två bra ritter som jag känner mig nöjd med och så får vi se hur långt det räcker. Har du fått några bra tips av dina kollegor Patrik och Tinne som är rutinerade i de här sammanhangen? Ja, eller de har väl sagt att det är väldigt häftigt att rida här inne just med atmosfären och jag har ju inte fått chansen att rida där inne än, så att, det ska bli väldigt kul att få uppleva det. Vi önskar dig stort lycka till. Tack.